Hej, jag heter Jon Fjäll, eller Svarta Berget Art. Och här kommer sagan. Dalgången pryder landskapet som glimmande smaragder. Bland vinande granar och ett ösligt kraxande av korparna är skogen fylld av liv. Men i dessa trakter är liv sparsmakat. Men ändå mer mat än vad fjällen ger. Det är dessa dalar som fyller dessa trakter med liv runt vattnets ådror. Dalgången pryder landskapet som glimmande smaragder. Men fjällen kastar mörka skuggor över dessa, formade av vattnets slipsten och trädens rötter som klänger sig fast i jord och urberg, som kämpar mot vindens vrål och forsande iskallt glaciärvatten. Men alla varelser får lov att kämpa i detta landskap, även om livet finns här. Landet har blivit piskat av regn och blixt, av en storm som var bortom människornas värld, svämmat över bäckar och skapat nya vattenfall, slitit träd i tu och slungade ner för klippranter av sitt raseri. Men det finns hjälp när denna fasliga storm har dragit vidare. Även om det plockade med sig många själar och skapade en oro som inte kommer att släppa landet förrän vinter blir vår. Det rör sig snabbt men försiktigt i denna dal. 6 stycken härdade krigare. Men som vet att även om det är dag så är en dal en dödsfälla. Ingenstans att fly. Om du möter fel varelser. Och de visste redan att många av bergets andar har vaknat. Hungrig efter kött och blod. Men klanledaren Tagatai Ulivati eller heliga vinden var beredd på döden och fruktade den inte som resten av hans krigare. Urguay, Gurley, Rey, Burte, Gurtay. Bra män, fäder och vänner. Men de alla var beredda på att dö. De hörde rytmen av trumman och den grymma strupsången som hördes över vattnets vrede, dansande och trummande fram till iskallt fall av vatten och glittrande stenar. Den sjöng om bortglömda hemligheter och tappra krigare med taktfasta rytmer. De alla log. Men det var något grymt över det hela. Som att bergets skuggor var mer vulkansvarta. Och forsen mer som blod. Shamanen Ertai Kudwei stannade upp hastigt och såg på Tagatai. Du vet att döden rör sig i bergen, med lien redo. Men det är inte oss hon söker. Vilka söker hon? Världsätaren och den behornade andar. Var är hon? Vandrar ner från isande toppar, men inte mot oss. Och shamanen pekar mot landet i väst. Phyllis och gränslandet.
Där finns grunden till allt detta. Men även om våran karl kommer att bli påverkad av detta. Sjukdom och krig, brålade Ertai. Och alla krigare stod ett steg tillbaka av rädsla. Vi måste gå, shaman, sa Tagatai bestämt. Men även han kände sig rädd. Vinden ven hotfullt i träden och slungade vattenfallet åt sidan. Det kom en doft som var fylld av unkna dofter, svavel och järn. Dalen skälver och det alla rör på sig. Småspringande efter stigen ut ur denna vackra dal. Luften vibrerar som drakens vingar. Och bergets bryts vita i skogen bortanför den. Jättelika krafter av vrede och hänsynslös urkraft. Dess natur och ande dyrkande folk flyr från dessa monolitiska berg och hemåt. Men det kommer att möta döden innan. Eller bara andra hemska fasor som ylar om natten i månens sken. För de hör och ser att världen rämnar och vet att de måste möta. De ska mötas bland dessa berg eller fjäll. Men det är inte det enda som rör sig snabbt, men bestämt. Skulle du vara lika bestämd om du upplever jordbävning och nästan som en kall, mörk hand kastar sig emot dig? Vi fruktar våran död och gör allt för att leva. När vi är rädda styrs ju av våra primitiva själ, vare sig vi vill eller ej. Vi söker tröst. Vi känner väl och tror på det här. Det är enkelt att i extrema situationer tyska till det som du och dina vänner säger. Det måste vara rätt. Men fakta bryr sig inte om dina känslor i extrema situationer. Men du blir helt immun mot fakta och du bara litar på det som dina vänner säger eller skriver. Erkänn hellre att du inte förstår och är rädd som alla andra, för det är man. Lita på dina vänner, men inse att du inte heller kan allt och är lika rädda som du. Tack för att ni lyssnar och delar detta på alla sociala medier. Eller bara till någon som behöver höra detta. Ta gärna hand om varandra i denna underliga tid. Och tack än en gång.